Är detta Excel eller vad fan är grejen? Ja, det är det. Då ska jag ett item room till. Med tanke på hur mycket tur jag har haft så är det väl inte någon överraskning om... Så blir det väl ingen överraskning om det blir typ Tammy's Head eller något sånt. Okej. Okay. Good enough. Och vill jag öppna kistor eller vill jag öppna affären? Jag tror faktiskt jag poppar en kista på vägen till... Kan jag kanske spränga mig in till det där inga stället? Affären. Nej, det kan jag inte. Vi tar den här. Ja, nu kan vi öppna allting. Varför alla dessa guldkistor? Jag har ju inte... Det är inte så att jag har den tail. Vad heter den? Guppy's tail. Och ännu fler nycklar. Ja, vi tar detta. Så spränger vi den och hoppas på att få lite pengar. Pretty fly kan vi ta. Jag vill ha med mig 5 mynt ner. Vilket är helt onödigt för det är ingen... Oh, fan, det där var bortkastat. Här vi gör så här. Så känns det lite bättre än power pill. Jag tar dess också. Och så en enkel boss. En pretty fly till. Jävlar alltså. Shit. Jag tar båda. You can't stop me. Can't stop me, feller. En Excel-våning till. Oh, ja. Yeah. Ja. Yeah. Nu plötsligt genererar jag pengar. Fy fan, vilken sjuk jävla start. Vad gör denna? Ingenting. Nada. Flugan döda på ett på en fluga. Alltså jävlar, jag är så fruktansvärt mycket skadad att jag nästan skäms. Jag nästan skäms för att få en sån här start. Vad har jag gjort för att förtjäna detta? Jag spelade en greed run innan. Där jag fullständigt krossade greed. Kan det vara det? Spelet ger mig egentligen den respekt jag förtjänar. Nej. Inte Mark. I demokratin Sverige hade kungen sålt klister. Diplopia. Ja. Lite range, nice.
Oj, shit. Full health gör ju inte så mycket nu. Whoop. Oh, nice. Oj, så. Här har vi itemrummet. Bombs are key. Känns som det spelar kvita. Vi kan väl gissa på att bossen finns här nere. Ah, helvete. Oj, jävlar. Då är det hemliga rummet här inne. Antar jag. Åh, oh, Jesus Christ. The Fool, då har vi ett teleportkort ut från Boss Rush. Ej. Ej. En orbital till. Okej. Okay. Oj, lite för nära. Fick jag HP perfekt innan jag ska in här. Kan jag ta detta? Jag har ju ett rött hjärta ändå. Oh, jag vill gärna testa, men... Fan. Nej, vi gör så här. Vi gör så. Och så. Då kan vi ta denna här igen. Så. Det får bli så. Ja, då skulle jag hämtat den där grejen som jag hade. Spiken. Ja, skitsamma. Shit same. Så, under gas får jag min karta, tack. Ska vi kolla här inne. Hello. Börjar få en hyfsad range up nu. Ja, det var enkelt. Det gick fort. Då är nog detta ett hemligt rum. Ja. Monies, please. Nu spränger de. Ooh, tack så mycket, Ball of Bandages. Ska kolla om jag kan få lite soul heart här kanske. En soul heart. Tackar, och en femma. Det tackar vi och tar emot.
så kanske vi kan hitta en affär också. Här är säkert bossen här, nästa rum. Det var inte riktigt vad jag hade tänkt, men det gick ju bra onekligen. Ooh, ett cricket head. Nej, men nästan. Lite HP. Tackar och tar emot. Vi sticker härifrån. Så en Tabletovic. Du, så. Inte tillräckligt bra. Fast kanske bättre än vad den där är. Inte heller tillräckligt kul. Farligt. Damage upgrade. Jag borde ta den. Ah, Holy Mantle. Åh, vad jag är glad att jag fortsatte. Dra, baby. Det där var nice. Där har vi en nyckel. Vad har vi här? The Empress. Ja. Så, hon blir lite snabbare. För detta rummet i alla fall. Oj. Där tappade jag min Holy Mantle direkt. Suicide King, nej. Nej. Inte i dagens läge. Oj. Tack. Fick en sista. Vad gör den? Ja, det där var lite coolt faktiskt. Det där var faktiskt lite coolt. The Wild. Affären är längst där borta. Vi går tillbaka till den efter Boss Rush. För jag har ändå ett teleportkort som tar mig till spawn. Den där måste jag ta med mig oavsett. Då hoppar vi på den här bossen direkt. Så. Ja, ja. Så, vi fick även en deal with the devil. Soul Heart. Vi tar båda två såklart. Så kollar vi in här. Där har vi Dad's Key. Åh, det är bara skit. Detta är bara skit. Vi tar Dad's Key då. Då kan vi ta hemliga rummet samt affären innan vi går vidare. Så.
Så. Vi tar den. Two of Hearts och Joker. Det känns som att Two of Hearts spelar kvitta. Jag vill hellre ta den här runan som fanns där borta. Dock vill jag kolla läget här. Åh, Steven! Steven! Jajajajajaj. Alltså, detta är inte bra. Detta är ju inte bra. Hur fan ska jag kunna toppa detta på nästa? Varför går vi in här? Så ja. Det där var helt gratis. Ska vi säga, jag hade några runor uppe där. Just det. Vad var detta? Suicide King. Nej. Vi tar... Ansus. Så vi kan se hela kartan på nästa kart eller nästa våning. Sen var det säkert ett hemligt rum in i det rummet, men fuck det. Åh, så Curse of the Lost kan jag inte använda min Ansus. Den här tar jag helt klart. Alla guldkistor är från och med nu helt gratis att öppna. Var är du, din jävel? Där. Tack. Det var ingen dörr här borta, va? Jo, här var en. Här har vi ingenting, va? Var kan inte ens leta, jag bara slänger ut en bomb. Så. Tack för inget. Strength Algis, nej. Så går det att träffa mig med skott överhuvudtaget. En fluga. Två flugor. Så. Nej, det var ingenting. Där hade vi det. Ska vi ta hush också? Det är väl lika bra att ta hush. Det är lika bäst. Kan man så ska man. Här är nog ett hemligt rum. The Hanged Man. Yay, kan flyga. Nice.
Nej, jag håller nog fast vid min. Ines Rune. Oj, känner blöt läget. Oh, wow, suicide. It's a suicide. Devil deal. Den tar jag. Den där tar jag bara för att ha tagit den. Vi tar answers och kollar läget. Oh, ett tärningsrum där uppe. Det är farligt. Det är farligt för mig. Man ska inte ge mig ett tärningsrum. Shit. Tack. Vad är det för något? Two of hearts. Stars. Jag håller i stars än så länge. Det gör jag väl rätt i, ja. Åh, femma! Får göra om hela rummet. Jag gör bossen. Och känner jag att jag har tid, Så gör vi om rummet. Eller våningen. Så. The Emperor. Okej. Vi tar femman. Nej, vad gör jag på detta hållet ens? Jag skulle upp här ju. Jag har nog Curse of the Lost, kan jag tänka mig. Eller Curse of the Maze, kanske den heter. Så. Så där. För deal with the devil. Ja, det fick jag. Lamp of coal gör inte så jättemycket heller. Så, nu tar vi det här femman. Femmanrummet. Gör om hela våningen. Kör Emperor card. Försöker få en deal with the devil till. Så. Om inte så har jag väl ett Joker card som backar mig, ja. Ja, vi har ett dubbelnyckelrum till. Okej. Okay. Ah, du skojar. Ja. Jag ska bara ladda upp den. Så. Och så poppar vi Emperor. Så går vi in här. Död. Får vi en deal with the devil till. The Fool. The Sun. Och så går vi in till Hushirino.
Curse of the Maze. Släpp min skjorta, jag vill sniffa. Vi tar den. Så kollar vi läget här inne. 2020. Ta lite poison tears. Jag väntar med Bob Spring. För vi måste alltid komma så jävla nära med oss. Kan jag få en deal with the devil här förresten? Kan jag det? Ja, det kunde jag. Jag tar båda. Och sen gör jag så här. För jag hittar nästan alltid ett crawl space här. Jag borde ju faktiskt spara de här bomberna till Hush. Nej. Är den här den sista här? Nej, det var den inte. Okej. Så. Ska vi se här. Alla han dör direkt, fan. Detta är helt sjukt. Och så odödlighet nu. Poppa upp din jävel. Så lite sånt. Blocka lite tårar. Han är nere igen. Kan du komma upp? Han är nere igen. Odödlighet igen. Shit, har du inte fattat någonting? Så. Detta kan ha varit den enklaste hushfighten jag någonsin haft. Så, nu bara steamrollar vi igenom skiten. Om jag får ett HP så tar jag inte det. Jag kan däremot ta lite mapping. Tack. Åh, nej. Åh, det gick. Ja, fuck allt det där. Så, där fick jag väl hela kartan. Jajamensan. Så. Och så. Och vi har ett tärningrum till här. Shit, nu är jag nervös. Oj, den var öppen. Vad fanns här inne? Här var något spännande. En nyckel, just det. Ja. Detta var okej. Vi behöver egentligen inga fler nycklar. Oj, jag var lite för snabb. Ja, nu måste jag tömma det rum manuellt. Nej, så.
Så. Och ett hemligt rum här. Ja. Ja, nyckelsmyckel. Skit i allt. Så. Död på ett svep. Nu kollar vi chest. Chest. Skit, skit, skit. Okej. Ja, okej. Här fanns ingenting. Fick ingenting här. Ingenting här. Detta går helt bra. Det ska vara en till här. Vi tar detta hållet. Ja, det tar så lång tid att ta koll på dem. Ja, charm tears. Libra, nej. Whatever. Whatever. Ja, det där kan jag ta. Vi borde väl vara ganska så nära bossen, tycker jag. Sa jag och gick in i en återvändsgränd. Och ännu en återvändsgränd. Nej. Så. Alla ska med på det tåget. Detta är lite enkelt kan man väl säga. Sad bombs. Lol. Ja, vi kan väl ta detta. Vi dödar också immunitet mot explosioner. Sad bomb. Död dir. Åh, vad nice. Åh, vad nice. Jag tänkte faktiskt ta och avsluta bossen, inte bossen utan streamen här. Jag skulle bara slöspela lite. Men nu har jag saker att göra, säger jag egentligen. Men tack för ni som kollade och ha det fett. Peace!